Jaha, stött till den kanske. Du sitter mest och håller på med web intelligence, har jag förstått. Ja, precis. Så är det väl. Det är väl ungefär så intelligent som man känner sig. Nej, men jag har hållit på lite med administration också. Faktiskt med det här med andra uppropet. Eller treveckorsregeln heter det nu för tiden, va? Mm. Hur många som är aktiva på, eller riktigt aktiva på kursen? Ja, just precis. När hade vi deadline på det? På torsdag. Ja, så ni som inte har gjort, gå in. Alltså det är ju som vanligt det här med tredje upprop, andra uppropet, tredje veckan. Treveckorsregeln. Treveckorsregeln, att ni går in på, se till att ha gjort en commit. Ja, gå in och visa. Kanske. Ja, det kan vi göra. Med. Här står det. Titta, jag har ju skrivit. Ja, du har skrivit. Ja. Om det var det du menar vet jag inte. Men, ja, ja. Men ni går in och ser till att göra en commit någonstans. Och det är väl som så, nu får du rätta mig om jag har fel. Men har man läst kursen tidigare och är omregistrerad på kursen så räcker det att man har gjort en commit också någon gång. Det behöver inte vara gjort i år, va? För att det kan ju vara någon som är klar med både uppgift 1 och 2. Det är väl bra om man gör det. Ja, okej. Okay. Uppdatera för... någonting i... Ja. Nej, men det blir så mycket enklare för alla mina skript. Aha, okay. Allting sånt här. Ja. Men det brukar vi kunna lösa då om det skulle vara att man har missat. Men sen bekräftar ni. Ni går in på den där sidan i Moodle. Då måste ni logga in. Ja, vad är dumt att jag skulle visa just nu. Då får jag väl göra det. Varför får jag inte automat? Nej, men alltså det är inte bara att man ska anmäla sig som sagt i den här Moodle-gruppen, för det måste man ju se till att göra. Man ska ju se till så att man har gjort en commit, och då måste man ju anmäla ett GitHub-användarnamn. Då. Det finns någon faktiskt som inte har gjort det. Nej. Det är alltså 118 som är registrerade på kursen, det borde vara 119 för den som har missat att göra. Som jag vet. Och det är 116 då som har anmält det här då. Om man nu tittar på hur många det är hit som har gjort en commit, och de reporna som jag har kollat här nu då, det är Exercise heter det, va? Och Examination One, och då är det 67 stycken som har gjort en commit efter den 5 november. Ja. Det är det som jag tittar på. De som fullständigt har svar på det tre veckors regeln det här då, det är 63 stycken. Så det är... Nu är 67. Nu gjorde jag det med. Får vi se hur dina skript hanterar det. Ja, ja, du är ju inte med så. Du räknas inte in här. Så gå in och gör det där. Det går ju alltid att komma tillbaks givetvis efter det om ni blir bortplockade och sådär. Men det är mycket, mycket enklare om ni fixar det där direkt från början. Ja, det kan man väl säga. Man måste svara på den här i MyModel för att komma med en grupp då. Mm. Och det förutsätter att man är med i den här gruppen för att man ska kunna anmäla sig till framtida examinationer också. Så det är ju superviktigt att man får göra det, för annars så sitter jag där och får göra det för hand. Mm. Det gillar jag inte. Nej, precis. Det är om tre veckors regel, det är det som är aktuellt just nu. Vad som också kan vara bra, och det diskuteras ju lite, det är ju det här med den första examinationsuppgiften. Mm. Jag tror jag har satt en deadline på den imorgon, den 20, klockan 08.00. Borde vara imorgon, va? Det borde vara imorgon. Ja. Och jag har ju redan hintat lite om det här, så att den här deadlinen är inte speciellt, vad ska vi kalla den, hård? Det är en mjuk deadline. Vi har väl satt den lite aggressivt så här nu för att ni skulle komma igång, så ni inte liksom får en förslös start här. Nej, jag menar det är viktigt att man gör det så att man får mycket tid åt de nästkommande uppgifterna. Ja, precis. Skulle det vara som så att ni inte hinner till den här deadlinen, så är det inte hela världen. Som sagt, ni kan fortsätta jobba. Det är ingenting annat än att ni gör precis som det står här. Gör en release och så vidare och så kommer vi att titta på det. Men då visst, nu kanske det är som så att vi sätter oss här på onsdag eller någonting och tittar igenom de här. Då är det klart att släpper ni er på torsdag så hinner vi inte titta på den på onsdag. Nej, då skjuter vi det, framför oss, och då kan det dröja ett tag innan vi tittar på det. Men det påverkar liksom inte betyg eller poäng eller på någonting sätt. Så att, ta det lite lugnt med den i så fall. Jag kan tycka att om ni inte hinner klart till imorgon, så gör på det här sättet att ni istället...
jobba med den här parallellt under kursen tillsammans med övningsuppgifterna. För jag tycker det är viktigt att ni kommer igång med övningsuppgifterna i JavaScript här. För den här veckan så blir det en ganska tung JavaScript-vecka som knyter an till att egentligen efter den här veckan kan ni göra nästintill alla övningsuppgifter. Det blir verkligen proppen nu på det vi går igenom idag. Eller går igenom denna veckan. Så att, kom igen med övningsuppgifterna i så fall. Kör den här Jekyll-labben parallellt. Sen är väl en sak till som vi ska nämna. Vi måste göra en avstämning med förkunskapskraven också lite grann, va? Ja, just det. Det har du rätt i. Vi har ju, alltså det är ju som så att den här kursen följer ju på 1DV021. Så att man ska ju ha den kursen eller motsvarande kunskaper då. Nu tror jag inte att vi är så hårda på förkunskapskraven termin 1, utan den stora drar vi i termin 2. Men vi kommer ju att titta lite, man bör ju vara klar, jag har ju flaggat för det tidigare, man bör ju i alla fall ha gjort examinationsuppgift 1 i 021. Så är det någon som inte har klarat någonting, eller ja, har man klarat 2, det finns ju faktiskt de som har klarat 2 och inte 1, det är ju också okej. Okay, liksom. Men har man inte gjort någonting i 1DV021, då... Man har ingen behållning av den här kursen. Det blir alldeles för svårt för fort. Så jag skulle i så fall rekommendera att sitter ni fortfarande fast med den första examinationsuppgiften i den första kursen, då fokusera på den, och då är frågan om ni ska släppa den här kursen och ta den nästa år i så fall. För det blir nog för tungt för er. Men det har jag inte hunnit titta på, nej, det kan jag väl säga, så jag vet inte alls hur det ser ut. Men det brukar vi ju göra i samband med det här andra uppropet. Jag får ju mycket frågor också, det har du säkert också fått. Nej, nästa restpass i 021, hur ser det ut där? Vi har ju haft ganska många. Vi har ju vevat igenom de officiella. Sen så brukar det alltid se ut som så att vi har en innan midsommar. Alltså juni pratar vi om då. Men sen så brukar vi alltid ha någonting andra veckan sådär i januari. Och det, men det handlar ju om behörighetskraven inför... Ja, precis. Och det är så viktigt att det är som så att man verkligen gärna vill göra det här. Va? Då är det som så att kommande kurser då kräver det till exempel att man har 021 helt och hållet avklarad. Och för att man ska få en ytterligare en chans då. Om man nu av någon anledning har missat de här alla examinationerna som har gått, så kommer det dyka upp en sån i den andra veckan typ. Någonting sånt i alla fall, i januari. Men det är ingen information som ligger ute officiellt än. Men det kan ju vara bra att veta. Har ni någon uppgift efter er i 021, sätt av lite tid under julen så att ni dels säkert blir klara med den. Det kan ni göra innan redan nu då, men sätt av lite tid under julen så ni faktiskt kan plugga upp den där kunskapen igen och repetera och gå igenom teorin, så att ni verkligen sätter den där examinationen, både muntliga och det praktiska i den uppgiften. Ja, jag har fått lite kommentarer också, för jag har missat lite en grej. Och förra året på en vlogg, som ni har uppmärksammat många av er, så gick vi faktiskt igenom Docker och installationerna av Jekyll. Och jag förklarade lite grundkoncepten inuti Jekyll. Det har jag inte riktigt gjort i år, men vissa av er har ju hittat den där. Så att jag tänker att jag gör det enkelt för mig faktiskt den här gången. Och det är att jag länkar till den inspelningen från förra året. Så kan ni som känner att ni inte riktigt känner er hemma med var ni ska lägga saker i Jekyll och så, kan ni titta på den, så får ni lite tips för att komma igång där om ni inte har gjort det. Men det hittar ni i en beskrivningen under här. Det om det. Vad händer den här veckan då? Ja, förutom det är väl lite intressant. Förutom att vi drar proppen nu, eller så här nyss. Ja, precis. Vi kan väl faktiskt titta lite på bara vad vi pratade om här sist på föreläsningen förra veckan. Jag gick ju igenom det här, alltså mer grundförutsättningen, vad är koncepten i webbläsaren och sådär. Och kanske det vi fokuserade främst på, eller som är viktigt att ta med sig där, är ju hur ni nu då länkar ihop JavaScript in i, koppla ihop det med HTML-filerna helt enkelt. Och där vill jag vara extremt tydlig på då att jag går ju igenom den här lite nyare modulstandarden ECMAScript Modules, ESM. Som har ett litet annat sätt att importera moduler gentemot som vi är vana vid från Node, där man använder den här CommonJS eller en del av det i alla fall. I alla demon och sådär, jag har sagt det tidigare, men i alla demon och så som finns inspelade nu, så använder jag require.
i alla nya eller node-modulerna, i alla nyare demon som spelas in, så kommer jag använda ECMAScript-modulen. Ni ska använda ECMAScript-moduler uteslutande. Så oavsett vad jag gör i de här inspelade demorna, tänk på att ni ska använda ECMAScript-moduler. Alltså, det är kanske lite andra grejer som är på gång att ändras lite. Jag menar, du kom in på mitt kontor och började skissa lite på hur man kunde placera kod på lite olika sätt. Alltså, men, så det kanske inte bara är enbart det här med importen och exporten. Nej, som skiljer. Men det är väl en stor grej. Och sen som du säger, lite hur man väljer att placera sina skript och sådär. Det kan man faktiskt diskutera fram och tillbaka. Det finns för- och nackdelar med det mesta där. Men vi kommer att börja titta lite på det på tisdag redan. Men där kan man väl säga att... ja, precis som du säger, att där kan vi också skilja sig lite åt hur jag har gjort på vissa inspelningar. Det kan gälla sådana enkla saker också, som att vissa inspelningar är så gamla nu så att jag använder semikolon till exempel. Jaha, eller så att jag använder en äldre eller en annan kodstandard än den vi har i kursen, så då får man bortse från det också. Men mitt mål är att börja byta ut sakta men säkert då lite äldre demon, kanske till helt nya demon istället. Tittar ni här så bara får ge en liten repetition. Där har ni presentationen som jag gick igenom. Här hittar ni inspelningen då från förra veckan, om ni inte har tittat på den. Ni kan ju alltid titta på den engelska också om ni vill. Vissa vet jag brukar vilja titta på en föreläsning mer än en gång, och då kan det ju vara bra att alternera mellan den svenska och den engelska. Det gör ju ingenting, för då kanske jag... Det är alltid så där på en föreläsning, det blir inte exakt samma sak på varje föreläsning, och då kanske man får det förklarat på ett sätt som gör att man förstår bättre i den andra inspelningen. Lite länk till vad ni kan läsa om det här i kurslitteraturen också såklart. Sen står det ju external resources här, och jag vill trycka på det då, att när det bara står external resources så är det ingenting som ni måste läsa. Men jag skulle nog ändå rekommendera det. Ni hittar... lite här information just om moduler till exempel, och sen lite information kring utvecklingsverktyg och sådär, som kan vara vettigt att ändå titta och sätta sig in i. Det var förra veckan. Ja. Den här veckan sa jag att vi ska dra proppen ur, och vi har rätt så mycket att gå igenom, och vi kan väl titta det på det. Det låter som det blir en hel massa nyheter. Då är det någonting man behöver speciellt titta på inför veckans föreläsning då? Nej, men jag kan tycka att inför veckans föreläsning bör ni ha kommit igång med övningarna. Mm. För har ni gjort första övningsuppgiften, bara följt med där, fått igång allting, så kommer ni ganska fort att förstå att shit, jag vet inte vad jag ska göra på första uppgiften. Men kom så långt, för det är det där vi egentligen tar avstamp nu på tisdag då. Hur ska man komma igång och göra alla de här små uppgifterna? Hur kan vi... Vi har något som heter Document Object Model som vi kommer att gå igenom här på tisdag. Men det handlar ju kort och gott om att med JavaScript manipulera och ändra HTML-koden. Så att vi kan få saker att hända när vi till exempel kanske då på sikt klickar på någonting eller så här. Så kan vi påverka och modifiera. Och det är det domen handlar om. Vi kommer också introducera det här konceptet med webbkomponenter, som är någonting som är väldigt nytt fortfarande. Där precis egentligen i år så har webbläsarna börjat stödja det där på ett vettigt sätt rakt överlag. Så det är relativt nytt. Men det ger oss ett sätt att faktiskt organisera vår kod. Och vi kommer att titta på något som heter Custom Elements på tisdag, där vi kan faktiskt skapa våra egna HTML-element. Och det är väldigt, väldigt kraftfullt när det kommer till att organisera koden. Och det låter värre än vad det är, kan jag väl säga också. Ja. För jag menar, alltså, när vi började med det här förra året, alltså lägsta nivån, det bara... Tack vare att det är sånt bra sätt att organisera kod på. Det är ju din och min tolkning i alla fall. Ja, exakt. Och det kan ju också vara bra, nu kanske jag pratar om det här på tisdag, men vi använder ju inga ramverk i den här kursen. Mm. Det finns ju ramverk som React och Angular och Vue som är väldigt, väldigt populära. Vi väljer ju att fokusera på standarderna och det som är beständigt, och försöker titta på hur vi liksom, vad händer inom den här sfären framåt, och försöker förbereda för er för det. Efter kursen så bör inte ni ha några större problem att sätta in i någon av de här ramverken, vilket man kanske bör göra om man ska bli extremt produktiv. För det krävs ju lite handjagande och skriva så som vi gör i den här kursen. Men jag tror att man får en väldigt, väldigt stor förståelse för vad det är som faktiskt bygger upp de här ramverken. Och det skulle jag vilja säga, som har rätt så mycket erfarenhet av förskräckt en massa olika ramverk, inte inom JavaScript dock, alltså, egentligen, men
grundläggande förståelse, oj vad man uppskattar ramverken då, för då fattar man vad det är för någonting de underlättar egentligen. Yeah. Oj, nu slipper jag skriva den där halvkilometerkoden. Yeah. Som det är redan någon som har gjort det och avlusat den. Ja. Eller debaggat den då. Mm. Precis. Så den här lektion 3 här, nästa föreläsning, det är en sån här jätteviktig föreläsning. Jag har alltid varit i den här kursen. Där sätter vi egentligen grunderna på något sätt nu då. Här kan vi egentligen se nu vad det blir att jobba med JavaScript i webbläsaren. Hur man gör det. Sen går vi vidare på torsdag. Vi kommer att ha 2 föreläsningar den här veckan. Lite ovanligt. Men det är för att det har tidigare varit en föreläsning då, men och event. Men det är alldeles för tufft att gå igenom det på en föreläsning. Så det har splittat det här och då har vi lite längre tid på oss. Det här är nästa pusselbit. Nästa viktiga stora pusselbit. I domen då sa jag, då kan vi hantera och ändra på saker på sidan. Men med events eller händelser så kan vi få webbläsaren att faktiskt reagera på vad användaren gör. Alltså användaren klickar på någonting, användaren drar någonting över skärmen, användaren scrollar, användaren skriver på tangentbordet. Vi kan fånga upp de här händelserna och så kan vi se till att göra saker med JavaScript beroende på vad användaren gör. Och det här är ju lite nytt också från... Det har vi inte gjort i 021 heller, utan där har vi ju exekverat våra program helt sekventiellt uppifrån och ner och sen är programmet färdigt. Ja, det är en helt annan modell, alltså det är ett helt annat sätt att tänka. Mm. Helt plötsligt blir det lite, inledningsvis tror jag många kommer uppleva det som svårare, för en bok läser vi från början till slut och programkoder kör vi från början till slut, men helt plötsligt så det som vi gör, det är att vi skapar funktioner, metoder som exekveras med användaren. På något sätt agerar som gör att de här händelserna utlöses och man exekverar de här olika metoderna, funktionerna, lite lösryckt. Och så kommer vi också se att det är inte bara användaren vi reagerar på i det här fallet, utan vi reagerar på andra saker också. Saker som sker i webbläsaren och saker som sker över nätverket. Mm. Alltså vi kan reagera på händelser, vi ber att få någonting från en server och sen när vi får den här datan, då händer det saker. Mm. Så modellen är väldigt, väldigt annorlunda, men ni är väl förberedda för att förstå den här modellen nu. Efter de här 2 föreläsningarna som jag sa, så är det, alltså om vi ska hårdra det här lite, så efter de här 2 föreläsningarna så är ju kursen färdig. Async await. Detaljer. Kommer du prata i den här veckan också? Nej, det kommer jag inte göra. Men alltså, har man de här bitarna på plats så kan ni ju egentligen göra det mesta. Mm. Sen är det detaljer och vi kommer att fokusera det här som du är inne på, async await. Det kommer som nästa föreläsning. Asynkron programmering, vad händer när saker och ting... Vi kan kanske inte stanna och vänta på saker och ting, utan det får hända i bakgrunden och sådär. Och då har vi något som heter en kö och lite sådana här saker. Det kommer vi titta på. Det är viktiga koncept att förstå, men... Egentligen tar det bara avstamp i det här med eventen, för eventen, grunden i eventen är den här köhanteringen. Jag har till de här, det vill jag säga och flagga för redan nu, ni ser att det finns ett demo här som heter Bartboard, part 1 och part 2. Då har vi part 1 dom, och sen om vi går in på event så har vi part, nu blev det lite förvirrat, jag tror att den där borde heta part 1 event faktiskt. Jag ska kolla, jag ska styra upp det lite här efteråt, så då kanske det står lite annorlunda här. Men det här är ett demo som jag ser som obligatoriskt att titta på följa med de här föreläsningarna. Ja, för det. Men det passar bara så mycket tid. Ja, på föreläsningarna så står jag och pratar teori. Jag kodar ingenting. Tittar ni på de här demorna så får ni liksom mig kodandes rakt igenom de här teoripassen. Det rör sig om någon timme eller 2 demon här och titta igenom och kanske 3 till och med. Det tiden man sparar genom att titta på dem. Det är obligatoriskt skulle jag vilja säga. För där får ni så väldigt mycket information. Så titta på dem. Sen fortsätter vi då som sagt asynkron programmering veckan efter. Det är väl den sista. Har jag den föreläsningen i år? Det får vi se. För nu börjar vi ju komma in på det här med flytten också. Vi börjar närma oss det där rätt så mycket. Jag har varit där nere och sprungit ganska mycket förra veckan. Vi kan titta här på en liten bild hur det börjar se ut i våra salar. För er på campus såklart intressant att se.
jag fick lite kommentarer från distansstudenter där kring inspelningskvalitet och sådär, hur man jobbar med det. För det är ju det man kanske märker av då på distans. Och då kan jag säga att när vi sitter i studion som vi gör nu, då spelar vi in allting i 1080p. Alltså det som kallas full HD. I salarna så har vi inte datorer som riktigt klarar av att streama i full HD. Så att just nu så streamar vi ut i 720p. Sen kan man ju producera i 1080. Ja, brukar du göra det? Jag har råkat göra det. Ja, precis, men då skalar du bara på 720. Ja, jag vet. Så att det är ful uppskalning. Ja. Så det hjälper inte så mycket. Men, det hjälper ingenting. Nej. Men ja, om du har bra algoritmer så kan det ju faktiskt teoretiskt sett hjälpa lite. Men det vi kanske kommer att titta på sikt, där vi kommer att börja byta ut de här streamingdatorerna. Då kommer vi kunna köra 1080p även ut från föreläsningarna. Vi kommer att få lite bättre kameror som har möjlighet till optisk zoom och så här styrt direkt från våra kontrollpaneler. Så jag hoppas att ni på distans kommer att märka att kvaliteten ökar. För oss handlar det ganska mycket om att ni på distans ska få en jämn upplevelse nu då. Det märker ni säkert när ni läser andra kurser, så kanske man använder andra programvaror, andra streamingprogramvaror, och kvaliteten skiftar. Mitt mål är ju att få in den här så att det är så enkelt att för alla lärare oavsett bakgrund att man kan hantera vår streamingutrustning så att man faktiskt får bra kvalitet rakt igenom. Där är vi inte riktigt ännu. Det är svårt att få igenom det i en stor organisation som vi är. Men där jobbar vi ju givetvis också på den fronten när det kommer till flytten. Vi börjar väl så smått på er på campus, började märka av att vi har börjat stänga lite salar, bland annat nere i källaren så stängs det lite salar nu och börjar packas ihop och sådär. Kommer ju ske samma sak så småningom här på våning två också. Det är väl det. Har vi något mer som vi behöver ta upp här nu? Nej, handledning imorgon vid 10, föreläsning vid 1. Jag kommer väl vara borta ett litet tag imorgon. På början på handledningen. Då måste jag examinera lite i den här. Web intelligence. Yep. Och det är ju lite intressant, för man kan ju säga att web intelligence-kursen, för jag som läser webbprogrammerare i alla fall, så har vi ett litet, om vi ska se det som ett webbspår, så börjar det med ett DV021. Sen kommer den här klientbaserade, som också de flesta studenter läser, även i Växjö. Sen följs den av en annan kurs som de flesta studenter läser någon gång i sin utbildning, och det är serverbaserad webbprogrammering. Det är rätt bra liksom, batteri för att förstå det här med att skapa webbapplikationer. Det där följs sen när vi går upp i årskurs 2 av en kurs som heter webben som applikationsplattform. Då vi tittar mer på implementation och skapa och konsumera REST-API till exempel. Tittar lite på integrationer med Internet of Things. Web of Things som också är ett begrepp som vi brukar slänga oss med. Och lite sådana här saker i den kursen. Men huvudsaken där är att man lär sig skapa API eller REST-API som det heter. Och sen byggs det ju det på i kronan på verket och den här kursen du är inblandad i nu som heter Web Intelligence. Där den läser man nu under påbyggnadsåret. Påbyggnadsåret, årskurs 3, ja. Eller om man läser den från fristående. Vad gör ni i den där kursen? Jag vet inte. Jo, man räknar en förskräcklig massa. Transformerar, och man måste ha koll på arrayer och objekt, anonyma objekt helt enkelt. Och set och map och allt möjligt sånt där. Och flänger fram och tillbaka. Ja, och vänder och vrider. Så mycket JavaScript-trolleri? Ja, jag håller ju på och skriver all den koden i JavaScript. Men i kursen tror jag man diskuterar mest runt omkring det i Python. Python och i Java framförallt. Men man får ju välja själv vilket språk man vill skriva de där grejerna. Så jag ska väl göra lösningar både i JavaScript och i C# om jag orkar och hinner med. Och det blir intressant att se. Ja, det blir lite små, det blir lite intressant när det blir stora datamängder. Se liksom vad är det som är effektivt egentligen. Vilka språk är det som klarar av att hantera det? Eller är det skillnad på hur man hanterar språk? Jag är ju supernyfiken på hur JavaScript står sig. Ja, det blir spännande att se. Vi får kanske följa upp det där lite allt eftersom kursen går, eftersom de går parallellt då. Men det är ju en intressant kurs, den finns ju öppen också om man vill gå in och titta. Det handlar ju helt enkelt om, nu har jag bara tittat inledningsvis i kursen om vi bara ska se det. Men alltså, allt det här, du får ju rekommendation i Netflix.
vad du ska titta på. Mm. Och jag menar, hur går det där till egentligen? Mm. Det är det man håller på med i den här kursen, mm, i princip kan vi säga. Yep, precis. Lite algoritmer för sånt där. Ja, och det är väl, om man ska, man brukar prata om, AI är ju en dum term, för den är så bred så att det går inte. Men det är ju någon form av i alla fall implementation av en AI, eller i alla fall algoritmer bakom som styr det. Så det är lite intressant tycker jag. Mm. Det ska bli spännande att följa. Ja. Måndag. Ska vi räkna med att vi kan hinna få ut en vlogg på fredag den här veckan? Ja, men alltså, jag tycker väl det. Mm. Det så vi kommer det, i det, fas det, lite. Ja, det är så att vi har två föreläsningar faktiskt som det kanske kräver lite kommentarer runt omkring. Vem vet. Men jag kan tänka mig det. Och jag menar, ja, måndagar. Det är måndagar också. Ja. Men det tycker jag vi räknar med. Mm. Ja, men då ses vi på föreläsning imorgon tisdag och sen en ny vlogg på fredag. Ja, föreläsning på torsdag också. Ja, föreläsning på torsdag. Och lite handledning som vi hoppas ni dyker upp på. Ja. Det brukar vara trevligt. Mm. Gott, hej! Ja, hej.